har vært en dyr helg for dere team i helga da. Bjørn har bulka litt godt. Lars, han andre har bulka litt. Robert har klart seg jævla bra egentlig. Alltså det här var det bästa loppet någonsin. Det var så jävla kul och det var så satans mycket olja på banan. Ja, vi in i Parisen olja och sen vi i Parisen också. Vad hände? Ja, du var också där. Åh. Yes. Det var bra. Åh, då måste vi prissitta hem. Fan, platt. Nej, jag är så här just nu. Snyggt kört farbror. Så jävligt bra alltså. Det såg ni litt til frem og gjør vi der, så vi synger den. Er det helt ferdig, eller? Jeg tror det, ja.